Idag är det den 14 mars och då har det varit arbetslivscement idag. Och den eviga frågan är ju, hur långt har vi kommit med partners? Mm. Idag kommer vi lite längre faktiskt, va? Jag tror vi fick åtminstone en målgång på cykelverket. Ja. Nu har vi inte skrivit på någonting än, så vi kanske inte ska säga för mycket, men det känns bra. Ja. Och vi kommer kunna låna ut lite cyklar i liten omfattning i alla fall. Så mycket kan vi locka med. Exakt. Sen så hade vi samordningsgruppsmöte i måndags. Och där kommer vi lägga in ett klipp från vad de har med sig därifrån. Sen så har vi idag börjat med Google Ads. Och det kommer komma två exempel på det här efter filmen. Och i helgen så ska du till cykelmässan. Precis, jag har kvitterat ut min blåa, rutiga, fina skjorta och ska gå till cykelmässan i Kista och prata cykel. Ja, och det har vi sagt några gånger, men nu blir det faktiskt av. Ja, är det så, nej, men kanske om vi ses där så hugger mig gärna om någon av er dyker upp. Så får vi snacka. Ja, det är alltså Kista-mässan fredag, lördag, söndag. Exakt. Ja, så ses vi. Ha det gott. Hej då. Hej. Så, då har vi haft vårt samordningsgruppsmöte där vi har pratat lite om äventyrscyklingen och vi gör nu en liten runda vad vi tar med oss från dagen idag. Och Andreas, vill du börja med vad du tar med dig från idag? Ja, jag tycker att jag tar med mig mest av allt en bra diskussion om det här med graderingar och leder kopplat till märken och att det kan finnas någonting positivt i det, men att det samtidigt också finns en utmaning som handlar om att vi inte vill sätta någon onödig press och stress på framförallt då barnen. Och att det är lite komplext det här med att gradera leder. Om man ska gradera dem efter teknisk svårighet eller fysisk svårighet eller uthållighet. Så där tycker jag att vi har påbörjat en dialog som jag är ganska säker på kommer att hålla i sig. Och det vi i bästa fall kommer fram till lite saker som vi är överens om. Den tar jag med mig då. Ja. Marcus, ska du fortsätta? Mm. Nej, jag tar med mig att arbetet med boken går framåt. Det var intressant att se lite mer av innehållet och mycket av de här grejerna som är med boken är sånt vi har suttit och tänkt på och saknat, så att känns som att det kommer bli ett fantastiskt bra stöd för våra ledare och kommer vidare i våran barnverksamhet. Så det ska bli kul att följa det arbetet framåt. Ja, och Micke, vad tar du med? Ja, jag tänkte ju först och främst säga det här med boken, men det är ju redan taget. Och sen, sen tänkte jag på det här med leder och det. Men sen är det så här också. Det här kommer inte bli någon bra inspelning. Du får klippa bort det då. För Nisaberg, alltså där 12, 13, 14 oktober, när vi kommer ha ett teknikinslag där vi kommer hitta några bra cyklister som kan vara förebilder och lära oss att jobba. Att liksom titta på varandra och utveckla varandras skridskoteknik, nämligen cykelteknik, både med ett barnperspektiv och ett vuxenperspektiv. Och lite olika tips och råd om hur man bygger leder och banor och från Värnamo och alltså, egenbyggda mobila banor. Så. Det tar jag med mig.